Uppgift nummer 21 eller 24, bestäm ekvationen för de tangenter som från punkt 0 och negativ 2. 0 och negativ 2, ja, där är det ju. Kan dras till kurvan, jag har gjort kurvan 0,5x upphöjt till 2. Som ni ser här. Som jag skulle titta på. Som det skulle dras. Till exempel där då, i kanten, därför är det exakt. Så. Och där också. Så. Så om vi har den här, 1, 2, 2 och 2. Den här är negativ 2 och 2. Och den här är 0 och negativ 2. Så. Så y är lika med kx plus n. Det är ju tangent. Så om vi tar först där då 2 och 2. Sen har vi 0 och negativ 2. Så k-värde på den är negativ 2 minus 2. Dividera med 0 minus 2. Så får vi negativ 4 dividera med negativ 2. Får vi 2. Och en värde, vi kan använda den här. Så har vi negativ 2 är lika med 2 multiplicerar med 0, där med m. Så har vi redan m är lika med negativ 2. Så vårt första är y är lika med 2x plus 2. Och det ska vara motsatt på den. Men jag ska visa det också. Så har vi y är lika med kx plus m. Då har vi negativ 2 och 2. Och sen har vi 0 och negativ 2. Så har vi k-värde. Så har vi negativ 2 minus 2 dividerat med 0 minus negativ 2. Så får vi negativ 4 dividerat med 2. Så får vi 2. Negativ. Och m är exakt lika. Negativ 2. Så har vi y är lika med negativ 2x minus 2. Det var minus 2 där. Ja. Minus 2.